Ja, det är en månad sen metoo startade i Hollywood bland skådespelare. Det växte över hela världen, och vi pratade om det här igår i programmet. Nu har det kommit nya vittnesmål. Och den här gången är det ett upprop. Och det är 456 Kvinnliga skådespelare i alla generationer. och Det är de mest fruktansvärda vittnesmål. Det här är en första del i någonting som de vill åstadkomma. Det måste bli en förändring på teatrar och i filmbranschen. Eh, en av dem som finns med där kommer ni strax få möta. Det är Marie Göransson. Men jag hann fånga vår jämställdhetsminister precis när hon var på väg in till regeringssammanträdet. Hon har naturligtvis som alla andra tagit del av de här väldigt starka, upprörande berättelserna. Så här sa hon. Jag tycker att de är otroligt modiga och gör eh, verkligen något stort i och med att de berättar det här. Samtidigt är det ju helt förfärligt att de här villkoren finns. Och Det förstås trots att det finns regelverk lagar som gäller de här arbetsplatserna som alla andra. Mm. Så sa alltså jämställdhetsministern och det kommer att bli ett av de ämnen som tas upp i dag. Innan jag presenterar Marie Aronsson så ska jag höra vad hon också sa om Marie Jöransson som blev intervjuad i radion i söndagsintervjun om sin bok. Och Då sa Åsa Regnér, som hade lyssnat, så här. Det har jag. Jag hade förmånen att lyssna på hennes söndagsintervju här för ett tag sedan och där hon ju pratade om det här innan metoo började. Och det som fastnade hos mig var att hon var så genomtänkt i den här frågan och att hon faktiskt också sa att hon kände sig rädd för män många gånger när hon arbetade. Och det gick in i mig på något sätt. Det kan man känna igen som kvinna i utsatta lägen. Eh, och jag eh, tycker att eh, det är väldigt bra att hon går ut och pratar om det här. Och Har hon också ännu mer konkreta tankar på vad man borde göra så är, är vi intresserade av att höra dem. Välkommen hit. Tack. Och som sagt, Du var ju inbjuden för att prata om din bok som jag har läst och tycker väldigt mycket om. Ja. Vi ska säga att det är Stina Joffs som har intervjuat dig. Ja, hon har skrivit boken. Skrivit boken. Ja. Men det är också, precis som bokens titel den här blandningen av att vara stark och samtidigt skiträdd. Mm. Om vi pratar om din rädsla som Åsa Regner, Hon vill gärna ha kontakt med dig, för att det gick rakt in i henne. Det här att du berättar att ja. du har varit så rädd. Mm. Nu är det ju så här att vi har ju kommit med det här manifestet och bestämt att vi går ut som en man. Och kvinna, det är väldigt, man. Eller en kvinna. ja. Det, är, ja, det är svenska språket säger ja. en man, men vi säger vi är en kvinna. Och Det är väldigt viktigt att vi gör det. Nu bjöd du bjöd in mig för en mm. månad sedan för att tala om boken. Mm. Och Det är ofrånkomligt att det finns och förekommer i boken och vi måste kunna tala om det. Mm. Men... Jag har bestämt mig för att så lite som möjligt mm. tala om det här. Och Jag tycker att det är väldigt viktigt mm. att vi är enade, en enad front, helt mm. enkelt. Och Det är en väldigt stark, ett väldigt starkt upprop, det här, för ni är så många. Men jag kan ju, måste ju ändå säga att det som du också i titeln är skiträdd och det var också det du hade talat om tidigare, mm. så är klart att man studsar. Därför att du framstår ju som en väldigt vrålstark person. Ja. Och Sen kan man läsa i den här boken hur ofta du genom de här åren som skådespelare varit rädd. Jo, men du vet, jag är 75 år idag. och när jag var 22 eller 21 så var jag inte vrålstark. Jag har levt ett långt liv i det här yrket och fått vara med om väldigt mycket. Och jag kan väl säga att Det gäller inte bara jobbet. Jag har varit ända kanske till jag var 55. 60 så var jag väldigt rädd. Jag var rädd för män. Och Jag har inte blivit slagen som barn och jag har inte haft någon farlig pappa på det sättet. eller morfar. Och Min man har aldrig slagit mig. Men jag är rädd för männen ändå, därför att de har sån makt. Och de har haft makt över mig och alla mina medsystrar. Och jag vill inte att de ska ha det längre. Och jag kan nästan, um, har nästan svårt att prata om det. Alltså, det handlar inte om övergrepp. Det handlar om den plats de tar, mm. hela tiden. Mm. och Det måste bli ett slut på det. Och Hur har du då manövrerat dig igenom det? För Du är ju kvar, och du överger inte de här teaterscenerna, teaterpubliken. Hur har du manövrerat dig och överlevt i det här? när du har haft den här rädslan? Vad har du gjort? Vilka verktyg har du använt? Därför att Jag har också haft många vänliga män omkring mig. Mm. Fina teaterchefer. Erland Josefsson var ju helt underbar. Ja, det är en intressant ja. historia. Om du ska ta ett exempel. Ja. Då var, det en teaterchef. Du var du var ung och du var jätterädd. Ja, jag var väldigt ung. Jag var 22 år och hade fått mm. min första huvudroll. Och de två skådespelarna som jag arbetade med mobbade ut mig totalt. Alltså. Och regissören. Mm. också. Och sa det, hemskheter helt enkelt. Och vad dålig det och var tråkig det och du som har så rolig på skolan. Mm. Och de andra två stod och suckade och himlade med ögonen och jag var livrädd. Mm. Och jag bestämde mig för att jag går upp till Lärland, Josefsson. Mm. Och så säger jag att jag vill inte ha den här rollen och jag klarar inte av det. För det gjorde jag inte och då gick jag upp till honom och han blev något så råttansvärt förbannat. Alltså han hade civilkurage, Han blev förbannad på dem så han mm. tog mig i handen och sa nu går vi ner. Mm. Jag har aldrig någonsin sett honom så här. Han sa Vad är det för dumheter att det ur henne? Hon är ju bra. Ni får väl ha tålamod. Och hon ska inte bytas ut, hon ska vara kvar. Och så gick han. Och jag, där stod ju jag med allt det här. Och de blev ju som lam så det blev ju ännu värre. Men hur det var så var det sommaruppehåll, och jag gick hela sommaren och hoppades att någon skulle dö, Inte jag men någon av dem. så att jag skulle slippa gå tillbaka. Ja, jag, gjorde, jag bad till Gud. Ja, det var ju då den sommaren han klev på månen. Så varje gång så började det med den där månen. Och så jag tänkte kan de inte säga att den där regissören på Dramaten är död. Gjorde de ju inte. Så jag kom tillbaks. Och så blev det premiär, och det blev en jättesuccé och för mig blev det en stor framgång. Men det var inte värt det, det helvetet som jag hade haft. Som jag hade gått igenom hela sommaren. Gick bara och tänkte och tänkte. Och tänkte på det här. Och, ja, och sen så gick ju livet vidare. Men då vet jag att min dåvarande man, Lars Amble, sa så här till mig när han såg mig på sommaren. Ja, sa han. Är man beredd att jobba så mycket som du gör just nu, då blir man nog bra. en dag. Mm. Och Det blev det ja. verkligen. Så att jag menar, det Men var det är intressant jobb. att du säger att trots att du nådde sån framgång så var det inte värt det. Nej, det det. Var inte värt det är inte värt det. Men det är ju ändå intressant när man läser den här boken att det har ju varit värt det på något konstigt sätt ändå. För Du har ju varit med om så många liknande historier. och Sen är det värt det att kliva upp på scenen Ja. Ändå, om och om igen. därför att det har varit mycket roligt också. Ja. Och mycket bra. Och fantastiska mm. kollegor, framför allt. Mm. Kvinnliga och manliga. Mm. Så att, och Det har varit ett liv, liv och död, helt enkelt. Men det var mitt stora intresse. Och så har jag ju levt i ett mm. och Det har ju också varit väldigt viktigt, i sammanhanget. Därför att vi har ju hjälpt varann. Och han har ju coachat mig enormt mycket, Jan. Mm. Alltså, och även ja, en min hur länge har ni levt ihop? Ja, hur länge har vi levt ihop? Vi har väl levt ihop 48 år, tror jag. Mm. Och Då har du sagt, så här, på, med din speciella humor skulle man kunna säga, att det är som att bestiga ett berg varje morgon. Ja. Men det är värt det? Tydligen. Ja, alltså det har verkligen varit värt det. Ja. Kan jag säga. Även om man kan vara fruktansvärt förbannad mm. mellan två och tre varje dag, eller varannan mm. dag, så har det ju absolut varit... Det, det är kanske det som har varit värt det. Att jag stod också ut med det andra. Mm. Vi två har haft varann. Mm. Haft en, Men det, det är skidde. också så, när du lever tillsammans med en skådespelare som är man så måste det också vara väldigt tydligt att jämföra hur ni har blivit behandlade. Ja, ja. Framförallt när ni var yngre. Snälla du. Det, finns, det, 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 är inte samma, det är inte samma galax, skulle jag vilja säga. Nu har det ju planat ut. Mm. För jag menar, nu är han är 85 och jag 45. Så Nu görs det ju ingen större skillnad. Men det tog tid. Jag jag kan säga upp till jag var... 55, kanske han 65. Nej, men det var, det var svårt. För Det går ju så tydligt att jämföra. Ja, ja, ja. när Visst. ni kommer hem, o, att ni Fruktansvärt! Och det, är, det är obegripligt. Och där var ju Erland Josephson underbar. Mm. Och även måste jag säga, mina Ingrid Dalberg och Marie-Louise Ekman. Mm. Vad har haft för... för få kvinnor på chefsposterna. Mm. Var är alla tjejer? någonstans? Mm. Blev det skillnad? Jag vet att Ingrid Dahlberg betydde väldigt ja, mycket. Hon betyder mycket. för mig. För mig. Det vände. liksom. Ja, det gjorde det. Hon, ja. hon tog också tag i mycket mm. av många av de här problemen som fanns. Hon var inte rädd, hon var totalt orädd. Mm. Och Marilys också, mm. med besked. Alltså. Mm. Och det är ju så att männen är ju så otroligt fega. Alltså. De håller varandra om ryggen, de är livrädda när det blir problem och det går inte att närma sig. Alltså för att de bah, men kunde du inte be Jan, din man eller Janne att hjälpa dig i såna här situationer? Han hade ju en ställning. Trots jo, allt. men det gjorde han väl. Men jag menar lite fick jag ju klara själv. Mm. Jag blev ju inte utsatt för några... Alltså jag blev utsatt för att man inte såg mig. Mm. Det är också ett mm. sätt. Va? Mm. Det var ju inte, det handlar ju inte om det här. utan Det var ju mera, du vet, det finns, finns ju kvinnor som man bara går förbi för att de inte... Nej, men jag var inte... I ett sällskap till exempel så kunde man ju bara bli totalt ignorerad därför att det satt män som var mycket intressantare. Att och prata det, med. Hur gick det till? Det låter rätt subtilt. att man inte bara tittar på... Det är det. inte ett subtilt. Och in i vilket rum du vill. Ja. Du kan se det än i När jag ser det blir jag vansinnig. Jag reser mig och går ut direkt. Va? Därför, och jag vet många kvinnor, mm. Det kan sitta fyra gubbar, mm. eller tre, och så sitter det tre kvinnor. Och gubbarna har lite högre ställning, kan man tycka då, socialt. Och så sitter det en sån där gubbe och pratar. Han vänder sig bara till de här dem. Det har jag har inte. varit med om här också. Ja, det förstår mm. Jag Och då reser jag jag går ut <laughs> om jag sitter med bara. en manlig ja, och jag har varit med om det alldeles nyligen, mm. på Vad gör du då? Antingen så säger jag, försöker jag ha humor och skratta, så säger jag förlåt mig men kan ni inte bara en enda gång titta på mig när ni pratar? Vad händer då? Jag... Va? Säger de. Vadå? Ja, men då är inte en enda gång, säger jag. Mm. Men är det inte så att det är mig vi pratar om? Är det inte jag som ska göra den här rollen? Mm. Ja, nu förstår vi ingenting. Nej men det gör man inte därför att det sitter i ryggraden va? Mm. Och det här är något helt annat vi talar om nu. Det här är ett uppträdande mellan män och kvinnor. Mm. Det har ingenting med det här uppropet att göra utan det, är, det är ett vanligt, jag skulle säga, det är vanligt Hyfs, alltså. Men det hänger ihop skulle jag säga med ja, den manliga strukturen. Det jo, det gör det. Att, mm. att man har behandlas mm. olika beroende på kön. Jag har försökt beskriva det i boken. Jag jag vet inte om jag jo, likas, men det har du gjort Jo men... Det är framför allt kan... genom situationer det blir intressant. Man kan inte låta bli att ta upp Ingmar Bergman också. Mm. Hur var han? då? Nej, men han, han var ju precis tvärtom. Han var ju så smart. va. Mm. Alltså Om killarna hade gått på kurs hos honom Just när vi talar om det här. Mm. Han hälsade på alla människor på gatan. över att Han var ju livrädd att någon skulle säga att, att han inte hälsade. Mm. Och var ju oro, såg ju alla. Fotografer, skriptor, statister. Alla såg han. Han lärde sig detta. Han var ju väldigt smart där. Eller också var han intresserad. Han ställde frågor till en som, var, som ingen annan har gjort. Vad går din son i skolan? Sa, ja, han går här uppe i Gärdeskolan. Är det en bra skola? Ja, det, det tror jag. Men det var han för intressen då? Och Då var det någon som sa att ja, det där gör han bara för att det ska bli smidigt. Sen, nej, jag tror inte det. Jag tror att han var genuint intresserad. Mm. Han ville höra hur ens liv såg ut. Va? Tror du det finns någon, någon enda maktperson på Dramaten eller någon annanstans som skulle fråga mig eller någon annan, vad går, vad går din dotter i för skola? Mm. Tycker hon om slöjd? Mm. finns inte på kartan. Men Vad hände med dig när du fick en sån där fråga? För Dels blev du fånade, det ja, så. jag svarade. och det, blev no det hände någonting? Ja. Att Man får, får en mer personlig... Ja, jag blev ju väldigt glad. Mm. Jag tänkte det spelar ingen roll om han gör det för luften i hjulen mm. eller om han gör det bara för att han, han är, är intresserad. intresserad. Och Då tänkte jag nej men han är nog intresserad. Det var han. Han kom ihåg det va? mm. Han var en smart Slug och trevlig person. Demonregissören, då? Ja, men nu, när jag jobbade med honom... Alla som jobbat sett ju, Det låter som om de har jobbat jättemycket. Jag jobbade eh, ordentligt bara en gång med mm. Fröken Julie. Sen var det annat mindre, men det här var en stor period, eller en, en lång tid. Och jag tyckte aldrig att han visade de sidorna, men det var, vi var bara tre stycken. Det var Peter Stormare, och jag, Gertie och Kulle och så var det lite folk som kom in. så småningom. Och han var en lugn period när han kom tillbaka från München. Han, han var väl 65. Fortfarande väldigt attraktiv, stilig man. Eh, trevlig arbetsperiod. Lite Grät lite ibland, för han var, kunde vara ganska tuff. Men aldrig elak, eller så, utan det var... Nej, det var nog... Eh, kanske hans bästa period. Då, mm. när han var lite... Jag har bara goda erfarenheter och jag är så glad att jag fick den där möjligheten mm. att vara med honom. den tiden. Du, när, man, när man har läst den här boken... Det finns så många berättelser och historier och du blandar ju skådespeleri med ditt privatliv. för, för Under så många år går ju saker ihop. Eh, känner du, när du är privat och när du spelar... eller, eller Har du gjort det så mycket så att Sitter du som skådespelare nu, till exempel? tror du? Eh, nej, det tror jag inte. Men jag, det är klart att jag vet ju att jag sitter i sändning. Va? Mm. Så att jag bär mig inte åt. Jag försöker att inte svära. Just nu har jag lappand på mig, för att... <laughs> eh, så det gör jag ju inte. Nej. Men jag känner mig inte nervös. Nej. Jag sitter med dig. Du är en mycket bra journalist, så att det är jag inte. Och, och jag själv är ljus så... Och pass till åren kommer och har varit med så mycket. kommer och Så att Jag tror skla... inte att jag spelar Nej. teater just nu. men Finns det en risk tror du, att man spelar så mycket så att man ibland inte ser gränserna? Det Eller finns... går man in och bara knäpper på, och sen är man en... Det kanske har gått ihop lite. Mm. För förhoppningsvis så så är det så att, att man kan leverera det på scenen. Att man är så pass nära sig själv och sina e sitt eget inre, så att det blir naturligare mm. idag. Det finns säkert de som har helt andra åsikter. Men jag, um, jag älskar ju mitt yrke och jag är fortfarande, tycker jag, nyfiken på det fast jag mm. är så pass gammal. Mm. Men du har säkert rätt, jag kan inte bedöma det. Nej. Nej. Du, eh, det finns en person som eh, har varit så viktig för dig också. Det är Lena Nyman. Ni var mm. på. Vi har mm. en bild Du beskriver henne väldigt kärleksfullt eh, och roligt i boken. och Där är ni. Eh, där. och Det finns ju också någonting ni pratar om mycket. Det är kampen med vikten. <laughs> ja. För det har varit sådär att man skulle vara och se ut på ett visst sätt. Ja, man skulle ju vara trådsmal. Ja. Och jag var ju trådsmal när jag kom in på elevskolan. Jag såg ut som... Jag vet inte vad. Men, och Lena var lite rund. och Hela elevskoletiden så höll hon på och bantade. Och det var ris i en kartong, eller ask, och det var bönor och allt möjligt. och, det där. och Sen så fick jag, ju, ja, sen var jag väl lite rundare, och Lena blev väldigt, väldigt smal. Mm. Men det var mycket att I hela, alla mina dagböcker så står det min vikt ibland på kanten. Mm. Och det var... Ja, man ville väl vara så söt som möjligt. Mm. Alltså Man kunde ju inte duga om man hade, om var man förstod eller midjan försvann. Eller. Och Jag tycker ju idag att... Alltså jag, blir, jag, kan, jag blir ledsen. Jag tänker, alla måste ju få känna att de duger. Mm. Vad är ett ideal? Jag tycker inte att det är snyggt att vara för smal. Nej. Och det är säkert inte lättare idag med i Och Lena krav som... fick ju till och med recensioner för sin kropp. när hon mm. gjorde... Ja. Nyfiken. en gul. Ja. Så det var ju förfärligt. Och vi delade ju då så jag vet hur ledsen hon var. Denna underbara aktris, som mm. nästan hon inte går. Ju, jag träff ni var ju med en gång i ett program som jag gjorde, Hetluft, det. båda mm. ni två. Man kände ju att ni var lika på det här vrålstarka och skiträdda. Mm. Ni mm. hade den här blandningen, båda två. Ja, jo, det tror jag. Och jag tror En del har varit lite rädda för att ni säger vad ni tycker. Och... Ja, innan du... Inom rimliga gränser, om okay. man skulle gå kring och säga vad man tycker. Då skulle man inte ha ett enda jobb. det kan jag tala om. Eller Du har lagt enda. band på dig. Åh! Oh, du anar inte vad jag mm. har lagt band på mig. Men du, den här, Nu har vi pratat om den skiträdda. När är du vrålstark, tycker du själv? Jag är vrålstark, tror jag. Ja, Vrål är ett bra ord. men i alla fall stark när det gäller att ställa upp för andra människor. Mm. För då blir det som att man lämnar sig själv. Och då, känner jag att, då kan jag nästan säga och göra vad som helst, i skydd av att det inte är jag. Men, och det är inte för att jag talar om för omvärlden att jag är speciellt fin utan det är bara någonting som jag har gjort ända sedan jag var liten. Mm. Att Jag hade det i mig att absolut inte acceptera att någon hoppar på någon. Så gör man det när jag är i närheten, då, då blir det inte roligt. Alltså. Och så har du gjort när du har sett saker? Mm, ja, mm. jag. har skyddat flickor på teatern. Jag har hoppat rakt in i en diskussion. Jag mm. har sagt ifrån när man har... Ja, att folk på ett eller annat sätt. Och mm. även till teaterchefer. Mm. Jag har varit upp och, hos många teaterchefer och sagt att nu får det vara nog. Nu måste den här personen få något bra att göra. Mm. Och många har lyssnat, många har inte lyssnat alls. Men jag har i alla fall gjort det. Mm. Många kommer nog att lyssna nu, både på dig och dina medsystrar. Här, mm. För nu, som någon sa, nu kommer huvudet att rulla. Jag vet inte. Nej. Du, eh, vad har hänt med dig, slutligen, när du har eh, berättat om ditt liv på det här? sättet? Det är ju lite speciellt. Mm. Du har fått tänka till mycket. Ja. Det är, ju, det, det är både jobbigt och roligt. Och sen pågick det under två och ett halvt år, mm. så Sina skrev och jag pratade. Och Stina skrev, och Stina skrev. Mm. Och sen så skulle jag ju läsa det här, och det var ju väldigt jobbigt. Mm. För att jag skrek ju bara rakt ut och sa att det här går inte, och det här får du ta bort, det här får du ta bort. Och hon var ju envis, och i vissa saker lyssnar hon väl på. Men sen är det ju folk som har gjort uttalanden som inte är sanna, och då har jag ju fått svara. I din bok, ja, just det. Då får jag svara för jag har sagt, säger han så, eller säger hon så. Och då har hon sagt, jag vill svara på det här. Och det har jag fått göra. Alltså att... Vårt minne är ju inte alltid så där jättebra, men, men nu har jag släppt den. och mm. nu så, Ja, det här är ju, jag får stå för det här. Och jag hör. Folk älskar den. Ja, det är så att Du kommer få mm. ut och prata, fortsätta ja. prata. Mm. Och spelas. Du finns på Stadsteatern ja. ett år framöver. Ja. Det är ditt ny, nya arbetsplats. Stockholms stadsteater ja. det ska jag vara hela nästa år Jag ja. har två pjäser. Jag mm. har just skrivit kontrakt och är mm. väldigt, väldigt glad för det. Jag börjar, mm. om. jag börjar ett nytt liv vid 75. Det är inte dumt. Ja. Är. Jättekul. Många kommer att titta på dig. Tack Hoppas för att du kom det. hit. Mm. Tack. Och lycka till med uppropet. Vi ska se vad som händer. Det är steg ett. Det här. Mm.